Så Jens, du kom ju till Södertälje från Mark då förra året var det faktiskt. Mm. Och nu ska du ta över till Täljes damlag eller har gjort. Men förra året här i Södertälje, berätta lite om det, vad du sysslar med. Allt startade egentligen under U18-EM. Då var här och hjälpte till att vara chaufför bland annat för lagen då. Kör dem. Och då pratade jag lite grann med Benny Johansson, eller han kom och pratade med mig och frågade om jag var intresserad av att komma tillbaka hit till ett klubben. Det var jag väl givetvis. Det är en förening som skördar stora framgångar. Damlaget är jättekul och bra. Men det var inte riktigt för damlaget han pratade om, utan det var för 95-tjejerna som var en framgångsrik årskull. Men det hade inte riktigt funkat allting med ett coach och spelare. Så att det var egentligen därför jag kom hit med, inte ett löfte, men vi var väl överens om att det var ett år med dem och sen eventuellt chansen att få ta över damliga laget då. Beroende på hur allt funkade under säsongen. Det var i alla fall ditt mål när du kom hit då? Det var absolut. Kändes det som lite revansch nu då när du fick ta över Tälje här efter året där i Mark som bara blev ettårigt? Ja, på många sätt ja, men på många sätt nej också. Jag trivs otroligt bra i Mark och jag trivs bra med Frank Alm och allihopa runt omkring. Vi kompisar fortfarande, jag har många kompisar nere i det området. Det var egentligen inget sånt, det var bara att det funkar inte riktigt mellan oss allihopa. Mm. Det var ingen lösning som var optimal och då valde vi att inte fortsätta det då. Men jag tyckte det var fantastiskt bra. Jag lärde mig jättemycket och vi hade ett bra år tycker jag. Ja, nu är det ju två legender kan man väl säga på damliga coachsidan som slutade i våras. Jag tänkte på Anders här då, och så Benny då och du tar över efter den ene. Hur känns det då att hoppa in efter en kille som Benny? Ja, lite nervös givetvis. Det är precis som du säger en legend inom svensk dambasket då. Så att, men samtidigt så jag försöker inte gå i hans fotspår utan jag försöker ta till mig allt vi diskuterade hela förra året om hur basket ska spelas och hur man vill ha det och vad vi har för målsättning här i klubben. Dels med att vinna matcher och dels med utvecklingen då av spelare. Och det, jag kommer gå min väg med vissa influenser som jag har från honom. Han har lärt mig otroligt mycket under det här året. Och hjälpt mig väldigt mycket fortfarande. Men det är väldigt klart att det är jag som styr. Inte Benny Johansson som en del tror. Det är, man föreställer sig så här med ett lag som Tälje här. Unga men ändå börjar bli erfarna. Massor av landslagsmeriter. Men det handlar ju om att både utveckla och att leverera. Är det svårt att kombinera det här liksom? Det är det absolut på sitt sätt. Men samtidigt så de här tjejerna är så pass duktiga nu redan. Så att de presterar bra på svensk damliga nivå. Men mitt jobb tillsammans med Jeanette Johansson, bland annat Benny Johansson och Viktor är även lite inblandad i det här. Viktor Bengtsson. Att ta dem till nästa nivå. Få dem att bli dominanta spelare i damligan. Såväl som i landslag och sen även få ut dem i Europa och inte bara till vilken klubb eller vilket lag eller vilket land som helst utan vi vill ha dem i topplag i Euroleague. Det är vårt mål. Och hjälpa de här tjejerna ut. Och sen kan man tycka att det är tufft att ersätta de här spelarna hela tiden när de åker ut. Så därför lägger ju bland annat jag väldigt mycket av min energi också på de här yngre lagen. Så att jag är egentligen involverad mer eller mindre i alla lagen. Vi hjälper till med basketklasser, vanliga träningar. Vi pratar väldigt mycket ihop med de andra coacherna om hur vi tränar och allt sånt där. Så att vi kan få upp nya spelare. Mm. Första gången på flera år så blir det ju inte något stort manfall här utan
Ni tappar ju bara Frida Fogdemark och så istället kommer Paulina och Bytjefäggan in. Laget blir ju förmodligen starkare, mer erfarenhet. Det blir längre. Hur kommer vi se en förändring av laget och matchningen den här säsongen, tror du? Precis som du säger, vi tappar Frida Fogdemark som spelade den stora förra året. Vi tappar även Agnes Brattlund för 93. Som inte hade så stor förra året, men det är två spel vi tappar och samtidigt får vi in som sagt då Paulina Hersler och Vichyfägan. Och det är två spelare som, de två nya spelarna kommer bidra väldigt mycket. Samtidigt som de andra höjt sig, tycker jag. Och vi har använt i de få träningsmatcher vi har haft så har vi matchat runt helt. Och vi tappar inte när vi får in de här yngre tjejerna som inte spelar lika mycket. Jag tror vi har en bredare trupp. Vi har flera spelare på i år. Och det kommer vi försöka göra. Det blir spridning på fler minuter än förra året. Yes, så att man, egentligen kan man säga att de som spelar många minuter kommer att spela mindre minuter. Och de som inte spelar några minuter eller ett fåtal minuter kommer att spela mycket mer minuter. Så det blir en annorlunda situation för alla. Alla i laget. Hur ser ni på säsongen nu, Jens? Går ni för guldet? Ja, jag tycker dumt att göra något annat. Jag tycker vi har ett bra lag. Och det beror ju helt på vad som händer med andra lagen. Det vet man aldrig, det är en ganska lång säsong. Och man har ju möjlighet att ta in lite förstärkning då under året. Men absolut, vi går för guld. Ja, i många ögon så får ni ju faktiskt bära favoritskapet också. Det är ju som sagt tips alltid, men om du tror att ni går hela vägen till finalen där, vem tror du blir den tuffaste motståndare? Luleå kommer bli bra. Jag tror Luleå blir jättebra. Det ska bli intressant att spela mot dem redan match 1. Jag tror inte den kommer visa så mycket. Jag tror inget av lagen är där de kommer vara under den senare delen av säsongen, men det är ju för sig inget lag, men det är ändå en spännande öppningsmatch. Jag vet att jag ser fram emot det, jag vet att tjejerna ser fram emot det, speciellt då att få spela mot ett lag som tippas av många som och vinner allting, men tippas av oss att komma tvåa.